oss här är söndag. Och vi har bott, vi kliva av båten och åkt tåg till Rom. Så nu är vi i Rom. Och det är kväll, vi har varit käka middag och så. Men vi börjar, eller vi kan filma för vi är vid spanska koppan. Man kan filma den. Pappa fyller på vattenflaskan i sånt här. Gud, tänk om hon skulle ramla i. Nu märker du. Men jag filmar. Nu är vi vid Fontana di Trevi och vi är inte själva här, kan jag säga. Nej, mycket folk. Nu är det nästa dag här i Rom. Att vi har tagit oss till museum. Vi ska köpa biljetter och se om vi kan komma in. Någon som byggde det här templet till sin hustru. Så vi funderar på vad Marcus ska bygga till mig. Sånt här tempel kanske? Marcus, vad ska du bygga till mig då? Ett sånt här? Sånt här kanske. Senaten, som de använde på 200-talet, som en triumfbåge, som byggdes för att hylla en kejsare. Så har vi tre pelare av ett tempel som är kvar. Prata nu? Ja, vi kan prata nu. Ja, där är Colosseum. Så här ligger Titusbågen som restes efter att de hade gjort ett... Judarna gjorde ett uppror som de slog ner. Och sen här borta, de här tre stora valven, det var ju där de hade sina riksdag eller alla sina beslut och så. Sen om vi går lite mer till vänster här, då har vi den gröna kyrkdörren och sen har vi också de här pelarna där en kejsare hade rest det för sin fru till att börja med. Men sen har det blivit en kyrka av det också. Och sen till vänster den där bruna kolumnen, det var någonting med staten att göra. Vi är inne i Colosseum. Yeah, we've got, Vi ser hur det ser ut. Är det nu? Ja, det tror jag. Jag tror inte det. Nu sitter vi här och äter lunch. Vad var det du frågade om, Marcus? Ketchup. Och vad tyckte Cassandra om det då? Vill du ha ketchup, Sanna? Nej. Spaghetti och pizzor av olika saker. Kan du filma på mig? That's for you, Sanna. Här kommer den. De är jättestora. Åh, vad spännande, mamma. Här är Pantheon. Mycket folk, lång kö. Så jag tror inte vi ska gå in, vi får se.
Sankt Peters kyrkan i Vatikanstaten. Där är våra svenska turister. Se vad de har att vänta. I alla fall Sankt Peters kyrkan framför oss. Vi är inne nästan i kyrkan snart. Vi får se vad det är där framme. Då står vi i kö för att komma in i Sankt Peters kyrkan. Det är dem. Då är köen ända dit. Runt och så går den bort dit någonstans. Där har biljett. Grejs. Då går den vidare där. Och så, tjup, där är man inne. Pappa, jag får gå upp i basilikans kupol. Det är 500, vad var det, 35 steg eller vad det var? 530, vi har inte kommit hälften än. Vi fortsätter. Nu lämnar vi Vatikanstaten. På väg till Sant Angelo Castle här framme. Det blev lite less på att vara i kyrkan. Nu är vi uppe i kupolen. Det tog lite tid. Lite krångliga trappor. Men nu är vi här. Där är det där. Oj. En vy över Rom. Eller Vatikanstaten. Vi ser nog Rom här borta. Nu är vi inne på Vatikanmuseet, eller museet i Vatikanstaten. Vi ska leta efter Sixtinska kapellet, vi har inte riktigt hittat den. Då måste vi gå in på museet i alla fall, så det vi lyckas göra nu. Hamnat här. Här är antika Rom och Grekland. Okej, nästa rum. Vi är på väg till Sixtinska kapellet fortfarande, men man går igenom rum för rum här. Museet innan man kommer fram. Mycket folk. Nu äntligen har vi hittat Sixtinska kapellet, men här inne får man inte filma eller ta kort. Så vi ses sen. Ja, då var vi ute igen. Nu har vi varit i Sixtinska kapellet och sett Michelangelo-målningarna. Det började regna här när vi var inne där, men det regnar inte längre. Jag kom ut i en jättefin trädgård här. Så nu ska vi gå tillbaka mot Rom. Tisdag kväll, 9:30. Sitter vi i Fontana di Trevi. Här är glas. Ja. Och alla är här. Anna, Marcus, jag och pappa. Och middag i Rom har jag typ ätit upp det mesta, men... Nu är vi vid fontänen igen. Har köpt glass. Igen. God morgon. Strax innan 9, onsdag morgon. Solen skiner, vi ska sitta ute och äta frukost. Se vad de har här. God morgon på er. God morgon. God frukost. Ser din tröja så nu? Italia. Yay.
så, nu har vi gått en massa trappor igen upp till det här monumentet som är dels rest till en kung som heter Emanuel den andra. Sen fanns det ju en den okände soldatens grav från första världskriget här också. Det här är någon plats där man, den har man nämnt efter den person som utnämnde Italien som segrare i första världskriget. Nu kommer jag inte ihåg vad han hette. Där har vi pappa. Nu är vi på Via del Corso som är en lång gata mellan monumentet över Italien och Påveplatsen. Där har vi en musik som spelar för oss. Mycket affärer här. Spanska trappan igen, det var här vi började våran Rom-resa och nu är vi tillbaka, avslutar här, eller vi ska ner till Fontana di Trevi nu, men mycket folk i rörelse, samlingspunkt. Vad har ni gjort? Nu kommer vi tillbaka till Rom. Ja.